Hej Sven Grankulla. Hej. Du jobbar som vd på STH Stil. Jo, det gör jag. Och vi har ju många år samarbetat mellan ert företag och Optima. Alldeles riktigt. Det är ända sedan från det vi grundade företaget på 2008 så har vi haft ett tätt samarbete. Mm. Och ni har ju varit en av våra stora samarbetspartners vad gäller just läroavtal. Ja, det är flera som har gått läroavtal på vår arbetsplats och det här. Om man tänker att vi strävar till att ha en bra och smidig övergång mellan traditionella utbildningsavtal, alltså att våra studerande utbildar sig då i skolmiljö och far ut på lärande i arbetslivet, men också att man då kan övergå till ett läroavtal. Vad tänker du krävs av en studerande för att man framgångsrikt ska läsa ett yrke via läroavtal? Det främsta som krävs, och jag skulle säga det oavsett om man väljer att gå i yrkesskola eller om man vill göra det på arbetsplatsen via läroavtal, det är att man har en genuin vilja att liksom lära sig yrket från grunden. Att lära att man vill bli en professionell yrkesmänniska, även om man inte blir det direkt efter att man är utexaminerad, men i alla fall att man har det som mål, att jag vill lära mig. Så krävs en viss mognad för att också kunna ta till sig. Alldeles riktigt. Och kanske att det inte bara räcker med att man är lite skoltrött. Nej, det är egentligen så tycker jag att är man skoltrött så är inte nödvändigtvis läroavtalet liksom då alternativet. Det kan vara för en del fall att det är ett bra alternativ till yrkesskolan för en del människor. Vi är olika och ska få vara olika. Absolut. Sen krävs det också av er på arbetsplatsen att ni tar tid för att handled, men också tid för att sen kunna bedöma yrkeskunskapen. Har ni den tiden idag? Jag tycker att arbetsgivarna och likaså vi, så vi behöver ha den här beredskapen att ge oss tid. Mm. För vi ska komma ihåg att det här är vår framtid. Det är resurser i vår framtid, så vi behöver ha tid. Det är en investering. Mm. Men det är jätteviktigt också att vi som arbetsgivare ger den här tiden, ger det här stödet och den här uppbackningen där. Nu känner jag ju inte så bra till metallbranschen och förstås inte hur ni jobbar på ert företag. Men jag kan tänka mig att ibland handlar det om att bredda kunnande och ibland kanske om att fördjupa kunnande. Alldeles riktigt. Är svetsning ett område som ni behöver mycket specifik kunskap på? Ja, det är ju så att svetsning i sig så är ju ganska brett och djupt. Det finns så många liksom spetsområden där. Så det ska också finnas möjlighet både i yrkesskola och på arbetsplatsen att fördjupa sig, men samtidigt få den här breda grunden och sen liksom hitta de här olika spetsarna. Och tanken är ju att vi ska samarbeta kring de här studerande, att de både ska ha en viss bildning för att också kunna då representera företagen som de jobbar för, men också den här specifika yrkeskunnandet. Hur ser du där på det här samarbetet? Jag tycker det är jätteviktigt oavsett vilken linje man väljer att få den här utbildningen, så behöver bägge delarna finnas med. Just den här yrkesspecifika utbildningen, men också den här bildningen, den här allmänna bildningen. Det är jätteviktigt att våra framtida arbetare har liksom en kunskap om företaget, att man kan liksom representera företaget. Ofta får man ut på det här på projekt och monteringsprojekt där man möter kund. Ja, och då behöver man vara en god förebild också. Absolut, ansiktet utåt. Du är ju också med i ett av våra utvecklingsteam för yrkeskunnande. Det stämmer. Hur ser du på det här teamet, det här forumet? Jag tycker det här är jätteviktigt. En jätteviktig kanal att liksom kommunicera via mellan näringslivet och det här utbildaren. Mm. Det är synnerligen viktigt för att vi ska förstå varandra, förstå behoven och möjligheterna. Mm. Båda vägarna. Och viktigt för oss i skolvärlden också att få input från er. Att vad behöver ni om 2 år eller 5 år så att vi är beredda? Alldeles. Vi lever igen på en levande bransch så att vi behöver verkligen liksom ha en framförhållning och kunna möta marknadens behov. Mm. Sven, tack för att du kom hit idag och tack för många år av gott samarbete. Tusen tack. Tack för samarbetet med Optima.